Och webbplatsen som vinner är en webbplats som presenterar en digital kunskapsbank om de ämnen som är grunden för vår existens. Vinnarna är alltså... Grundämnen. Ja, visst. Här kommer gänget. Stort grattis får man väl säga. Tackar. Vad är framgångsreceptet? Ja, alltså vi valde en idé som skulle som passade in med skolan väldigt bra eftersom många liksom, det finns väldigt många grundämnen och man har problem och kanske kommer ihåg dem eller ja. Ja, vi tyckte att ett sånt här ämne kan ju vara ganska tråkigt annars, men vi ville göra det på ett lite nytt och spännande sätt. Sen så vill vi också komma ihåg... Ni kanske vill säga något. Ja, vi vill definitivt komma ihåg att tacka Micke som tidigare blev nominerad eller, och vann lärarpriset. Som har gett oss möjligheten att göra den här sidan. Och också hjälpt oss att redigera en hel del videor och annat. Så, tack så mycket. Perfekt. Bra jobbat. Jag tänkte bara fråga när vi ändå har på temat Micke här. Vad tycker du gör att en människa blir en riktigt bra pedagog som Micke? Han ger oss möjlighet att göra saker som vi vill och sen så hjälper han oss att nå fram mer. Lite så frihet under ansvar. Ja, precis. Då har vi honom. Tack så mycket!